Den här rörelsedetektorn då så själva kopplingsschemat som består av tre delar. Här finns den här rörelsedetektorn. PIR-sensor kallar jag den. Den reagerar alltså när en människa rör sig alltså på infraröd strålning som förändras. Och den kräver 5 volts spänningskälla och så ska den jordas. Och sen har den en utgång då som vi skickar till P0. Den andra delen består av den här tidigare kända LDR-kopplingen. Så vi har alltså från microbit 3 volt spänning som kopplas till den här ljuskänsliga resistorn via ett motstånd till jord. Och det här motståndet var nu då 2,2 kilo ohm. Punkten mellan LDR och R1 kopplat till P2. Och den tredje kopplingen det består då av den här lampan som har tre stycken 1,5 volts batterier. Och nu har jag byggt en koppling där så den, den lyser inte förrän den här transistorn leder. Kollektorn är kopplad till lampan och är mittan till jord och då får vi en sluten strömkrets här via transistorn. Men det fungerar bara när basen får en spänning. Det betyder då att vi skickar en spänning från P1 till basen här ska egentligen finnas också en basresistor. Och när vi får en spänning till basen så börjar transistorn leda och då kommer lampan på. Så Det här betyder då att när det är mörkt och den här får lite ljus så underskrids ett gränsvärde. Då programmerar man så att basen på transistorn ska få en spänning som gör att transistorn leder och den där lampan. Först definier definierar jag då en variabel peer value som jag sätter till värde 0. Och sen LDR value sätter till 0 och så sätter jag gränsen då till 500 eller något annat värde som passar in i situationen. Sen kommer då en loop som genomförs oändligt många gånger. LDR value får värdet på pin P2. Om det här värdet underskrider den här gränsen 500, limit 500, så testar den vad det här pir-sensorn har för värde. Den läser ap 0 som är kopplat till pir-sensorn. Om det här pir-sensorns värde är större än 0, alltså det, det finns en spänning, då betyder det att vi har en rörelse framför den här sensorn. Och då skickas en spänning till P1 som är kopplad då till transistorn och den börjar leda. Och det betyder att lampan tänds och den är tänd i fem sekunder. Om inte, det vill säga om ingen rörelse sker, då är pir value, value 0 och då släcks lampan. Om vi går tillbaka då om det är väldigt ljust, då överskrids det här Gränsvärde 500. Då händer ingenting annat än att den här lampan är släckt. Nu händer ingenting. Så fast jag rör mig här framför sensorn, den här rörelsesensorn, så tänds inte lampan. när det är ljust. Nu simulerar jag då att det blir mörkt och nu kom lampan på när jag rör mig här framför. Den har fem sekunders brinntid och sen är den fem sekunders slocknad. Det där kan man ju sen variera.